Välkommen igen till vårt program Lux Mundi, som betyder världens ljus. Det är vårt annat program i serien om vila, om sabbaten. Vi tittade på i första samtal i serien om Guds lösning för stress och oro. I vårt ämneprogram nu, vi kallar det vilken egentligen är sabbaten, eller vilken dag är sabbaten? Vilken är den sjunde dagen? Vi ska se också lite hur andra människor firar det sabbaten genom tidsåldrarna. Så välkommen igen. Jag har igen med mig Lennart. Lennart, välkommen. Tack för att du är med oss igen. Och Raj, yeah. Tack för att du kom också. Okay. Och så vi ska titta lite på olika citater från vad ska man säga, internet, historien, ordbok och så vidare. Mm. Hur uppstod veckan? Mm. Vilken är sabbaten? Är det den första dagen, sjunde dagen? Mm. Är det fredag, är det lördag eller är det söndag? Ja, vi ska även kolla almanackans förändring. Ja, precis. Mm. Det är något intressant. Som, vilket år var det det hände i Sverige? 1 januari 1973 skedde en förändring och vi kommer snart in på det. Ja. Mm. Vet du vad mer hände på den dag? Ja, det var min mor förlustade mig. Det är min födelsedag. Ja, det är det. Ja. Ursäkta. Så, ja. Ja, vi ska börja här med en citat och jag säger illustrerad dårskap, men de flesta säger illustrerad vetenskap. Och artikeln, det är bild nummer 1. Varför har veckan 7 dagar? Och det står här att babylonierna var bland de första som för omkring 4000 år sedan införde en kalender. Alltså en tidsindelning i år, månader, veckor och dagar. Det är sannolikt därifrån som 7 dagars veckan kommer. Babylonier kände till 7 himlakroppar, solen, månen, Mars, Jupiter, Mercurius, Venus och Saturnus. Och vi tittade i första samtalet, i första program. Var det där från Babylon den 7 dagars vecka ursprung kom? Var det det vi läste i Bibeln? Nej, vi drog slutsatsen att året, månaden och dagen har en naturlig förklaring på grund av planeternas rörelse. Ja, solen och jorden, inte sant? Precis. Mm. Ja, men och månen ja, också. Ja. Medan däremot 7 dagars veckan inte har någon naturlig förklaring när det gäller planeterna. Precis. Så den här artikeln tror på evolution, så den säger jag ungefär 2000 år före Kristus då babylonerna hade en 7 dags vecka. Mm. Så jag bara vill liksom titta lite på vad olika människor säger om veckan och den 7:e dagen och så vidare. Och då menar den här författaren att judarna hämtade deras 7 dagars vecka från babylonierna. Men egentligen det kommer från en tidigare tidpunkt. Ja, skapelsen. Och nu läser vi en annan den heter veckonummer.se, en annan citat som vi har här. Och jag vill bara läsa vad det står här. veckonummer.se/vecka. Och det är här att måndag är första dagen i veckan. Enligt Bibeln så började jordens skapas. Enligt Bibeln så började juden skapas dag 1 och blev klar dag 6. Därefter var det en dags vila. Detta betraktas sett att måndagen är först och söndagen är sist är det som vi och övriga Europa använder sig och många länder i Asien att använda måndag som veckans första dag är också det som är definierat i standarden ISO 8601. Så det är en standard i ISO 8601 att måndagen är den första dagen. Mm. Och det innebär då att söndagen är den 7:e dagen. Ja. Men vi ska titta lite fler
citat du här från artikel, Racha, undrar om du kan läsa den här nu. Mm. Den nästa, yeah. Den nummer tre här, den bild där. Eftersom söndagen var en ledig dag så skulle den användas för att prisa vår skapare. Söndagen blev då i djupare religiösa kretsar den viktigaste dagen och den dagen som skulle inleda veckan. Denna betraktelse gjorde att söndagen är först på veckan och att veckan avslutas med lördag. Denna definition lever många anglosaxiska länder, men även Kina, Japan och Korea. Även Israel har söndagen först eftersom de anser att veckan avslutas med den viktiga sabbaten på lördagen. Ja, tack. Så i den här, det är påstår att söndag är den första dagen i veckan och lördag är den sjunde dagen. Men att första dagen är den dag som är för tillbedjan. Mm. Och nästa citat jag vill också läsa. Nu har vi haft måndag som första dagen i veckan. Vi har haft söndag och det här är lite ovanligt, men det är att lördag är den första dagen i veckan. Och det är nummer fyra vi ska läsa nu. I muslimska länder blev fredagen veckans viktigaste dag enligt Koranen. Efter fredagen och fredagsbönen började en ny vecka och därför inleds den med lördag. Detta sätt att betrakta veckorna genom att börja veckan med en lördag och avsluta veckan med en fredag används i Mellanöstern, Nordafrika och i till exempel Saudiarabien, UAE, Iran och Afghanistan. Och så det är en annan vinkel som kommer från muslimerna mest, att fredag är den sjunde dagen eller sista dagen, högtiden, och då är lördag den första dagen. Så vi önskar att visa från Bibeln, från Guds ord, vad Bibeln säger under programmet. Nu samlar vi lite citater från olika källor. Och nu önskar jag att läsa lite fler citater här från Svenska Dagbladet. Artikeln, det är nummer fyra vi ska titta på. Det är nummer fem. Artikeln heter De sju dagarnas segertåg över världen. Det är från Svenska Dagbladet. Det har spekulerats mycket om ursprunget till veckan. Men med stor säkerhet kan vi förlägga det till Främre Orienten med dess närhet till två högkulturer, den babyloniska och den egyptiska, samt till ytterligare flera folkslag som likt fenicierna spred sig runt Medelhavets kuster i sin strävan att idka handel och sjöfart. Så den här tankegången kommer också från evolution. Att förmodligen, eller med stor säkerhet, de här sju dagars veckan började då i Mellanöst, bland Babylonien och Egypten och Fenicien. Så kan vi läsa nästa citaten här. Och det är nummer sex. I samma artikel, De sju dagarnas segertåg över världen. Med tiden skedde spontant en form av standardisering och då var det sju dagars veckan som vann. Det finns många språk där ordet för vecka etymologiskt är släkt med språkets ord för sju. Två exempel är italianskans settimana och franskans. Jag kan inte uttala franska så bra. Semaine, tror jag det. Ja, det stämmer nog. Och jag kan lite spanska och då heter det semana. Så det är intressant att de här latinska språk, det står i alla fall italienska, franska och spanska
ordet för veckan har med sju att göra. Så det är intressant att, ja, det. Att det förekommer i veckans definition tal sju. Och ja. Så det är liksom ingår i den evolutions- eller utvecklingsteori att den blev en standardisering gradvis utvecklade så. Raj, kan du läsa den samma artikel från Svenska Dagbladet? Ja. Det är nummer sju, inte sant? Ja, det är nummer sju. De sju dagarnas segerståg över världen heter det. Dessutom fanns det i Rom en tredje religion, Mitraskulten, som hade solen som gud och som höll den första veckodagen helig som solens dag, dies solis. Att fira två dagar per vecka och dessutom ha nundiner blev i längden för mycket, och på 300-talet tog kejsar Konstantin bort bruket av nundinerna som marknadsdagar och införde istället veckan med den första veckodagen som ensam arbetsfri dag. Ja, tack. Jag ska ge lite bakgrund till citat från artikeln som du läste. Han talar om en tredje religion, det var Mitraskulten. En annan religion som var närvarande i Rom var juder. Som hade den sjunde dagen som deras dag för tillbedjan. Och så var det också kristna som vid den här tidpunkt hade börjat att fira delvis söndag. Första dagen i veckan i Rom. Jag kan säga tillägg också kanske att så länge apostlarna levde så var det inte på det sättet, det var först efter apostlarnas död. Ja, just det. Vi kommer att titta på det senare igen. Precis, det handlar om några generationer efter. Ja, den tiden vi pratar om. Ja, det är sant. Så det var tre religioner, judaism, kristendom och Mitraskulten. Och då ville kejsaren förena folket där. Vi ser det idag, att folk förena religioner och samhället. Och så tog bort han nundinerna. Nundiner, det är egentligen en vecka som bestod, eller marknadsdagar som bestod av nio dagar. Men den sista dagen och första dagen av den nästa nundin började på samma dagen. Så egentligen det var en åttadagsveckor. Åttadagsvecka. Och då blev det en vecka med sju dagar. Och då den första dagen i veckan då var en arbetsfri dag. För det var den dag Mitraskulten hade solen som tillbad på den dag, solens dag. Och vi hoppar över till nummer nio nu, och en sista citat här från sju dagarnas segertåg över världen. Solens dag, dies solis, det är latin, återfinns i engelskans söndag, eller svenskans söndag. Men söndagen var också Herrens dag, dies dominicus. De romanska språken har tagit fasta på detta och kallar söndagen för Domenica på italienska, eller Dimanche på franska. Jag kan inte franska så bra. Dimanche. Ja, Dimanche, det är bättre. Ja. Och Domingo på spanska. Dominus, det är herre på latin. Vi kommer att titta senare bibliska vad är Herrens dag. Ett alldeles speciellt namn har rusken var söndag heter Voskresenje, uppståndelse betyder det. Och så det är intressant att söndag betyder solens dag. Det var mycket intressant. Och varför, Lennart, när man reser runt världen, nästan alla de hedniska religioner tillbär solen. Om man är i Sydamerika,
Asien, Afrika, Europa. De hedniska religioner man tillber solen. Ja, det är väl ganska naturligt egentligen, för solen ger ju både värme, liv och ljus. Yeah. Och är den himlakropp som påverkar oss mest. Yeah. Så att det är väl ganska naturligt att en himlakropp som både ger ljus, yeah, och värme och liv, yeah, är den himlakropp man tillber. Och man tillber inte skaparen. Ja, precis. Yeah. Men det är lika intressant att man speciellt använder söndagen till att tillbe solen. Yeah. Yeah. Det kommer därifrån. Yeah, precis. Långt innan Kristus föddes. Ja. Yeah. Mm. Intressant. Mm. Nu har vi en, du har hemma en almanack som du, ja, har tagit med, och det är så pass smått att vi har tagit en bild och fört den in i datorn här, nummer 10. Mm. Och tänk på, kan du förklara det? Det är lite svårt för dig att se, du kan titta här på skärmen. Ja, det är lite smått. Men om man tittar på almanackan för 1972, den översta hälften på vänstersidan, så ser man att det börjar på söndagen. Alla de 12 månaderna började räkna första dagen på söndagen 1972. Men om vi går ner och tittar på almanackan för 1973, precis under, så ser vi att samtliga månader börjar första dagen med måndagen. Mm. Och varför är det på detta sättet? Ja, det är ju naturligt, för att de flesta har ju haft söndagen som vilodag i Sverige i många år. Och handel börjar ju på måndagen, det är ju naturligt att kalla den då. Ja. Det är alltså en anpassning, mm, till handel, helt, ja, enkelt. Ja. Mm. Så den ändring skedde mellan 1972 och 1973 i Sverige? 1 januari 1973 gick, yeah, man över till att ha måndagen som första, mm, yeah, veckodag. Innan dess, yeah, var söndagen den första veckodagen, yeah, i Sverige. Yeah. Vi kommer att titta lite senare i samtalet om olika språk. Ja. Och hur språk visar vilken är den första och sista, mm, veckodagen. Och så man kan säga i 1972, enligt almanackan, var lördag den sjunde dagen. Ja. 1973, enligt almanackan, var söndag den sjunde dagen. I Sverige, ja. Men enligt Bibeln, du nämnde att Gud ändras inte. Han är densamma. Så enligt Bibeln, från 6000 år sedan, 2000 år sedan, vilken är den sjunde dagen? Mm. Bibeln pratar om en dag som kännetecknar den sjunde dagen. Och den dagen heter sabbat, sabbatsdagen. Yeah. Och det är intressant att än idag på många språk, yeah, säger man det samma namnet, yeah, vi har, på den sjunde dagen. Jag ska visa de bilder vi tar lite senare. Yeah. Ja. Så det är precis som du sa, att Gud förändras inte, och inte heller hans namn, inte heller hans karaktär, yeah, inte heller hans lag förändras. Mm. Mm. Det är en annan sak att vi människor anpassar skriften efter våra egna tankegångar, vår egen teori, va? Men Gud vill att vi själva ska anpassas till skriften, yeah, för att lyda och, yeah, acceptera. Mm. Yeah. Ja, och eftersom sabbatsdagen fortfarande är Guds vilodag, mm, så är det ganska naturligt att både gamla och nya testamentet, mm, kallar den här dagen för Herrens dag. Ja, mm, yeah, yeah. Och senare ska jag ställa frågan vilken är Herrens dag. Ja. Det kommer senare. Ja. Men jag tycker, Lennart, det är bra om vi tar Lukas 23 där. Ja, det kan vi göra. Och då kan vi se vilken är sjunde dagen, eller vilken, ja, dag, precis, är sabbat. Precis. Är det fredag? Är det lördag, ja, eller är det söndag? Mm. Enligt vad Bibeln säger, inte tradition eller... Precis. Nej. Om vi går till Lukas 23 kapitel 50 vers och börjar där. Och vad är det som har hänt här? Jo, Jesus hade korsfästs, och här hade han också, kan vi läsa i vers 50, blivit hängande på korset. Men det var en person, yeah, som ville ta ner honom därifrån.
innan sabbaten. Och i Lukas 23:50, jag tror jag läser alltihop där, ja, så kan vi prata och diskutera vad det handlar om. Ja. Nu fanns där en rådsherre vid namn Josef, en god och rättfärdig man, som inte hade samtyckt till vad de hade beslutat och gjort. Det är så här Jesu korsfästelse. Mm. Han var från den judiska staden Arimatea och han väntade på Guds rike. Han gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Han tog ner den, alltså ifrån korset, svepte den i ett linnetyg och la den i en uthuggen klippgrav där ännu ingen hade blivit lagd. Det var tillredelsedag och sabbaten skulle just börja. Mm. De kvinnor som hade kommit tillsammans med Jesus från Galileen följde efter och såg graven och hur hans kropp lades där. Sen vände de hem och gjorde i ordning välluktande kryddor och oljor, och på sabbaten var det i stillhet efter lagens bud. På den första dagen i veckan gick de tidigt på morgonen till graven med de välluktande kryddor som de hade gjort i ordning. De fann att stenen var bortrullad från graven och gick in, men fann inte Herren Jesus kropp. Jag tror att det räcker att läsa det. Tack. För här finner vi någonting som är intressant. Yeah. Det är tre dagar som följer på varandra. Yes. Yeah. Den första dagen, tillredelsedagen, och judarna kallar den så, för det var så de förberedde sig för sabbaten, yeah, med matlagning och annat. Yeah. Och sen läste vi att sabbaten skulle just börja. Yeah. Och där vet vi att alla kristna är ju överens om att Jesus korsfästet på en fredag. Yeah. Det är ju därför som de flesta kristna firar långfredagen. Yeah, precis. Och därefter står det att sabbaten skulle just börja. Yeah. Alltså är sabbaten på lördagen. Men då måste vi tillägga också detta. Jag tror inte vi hade med det i första programmet. Att judarna firade ju då sabbaten från solnedgång till solnedgång. Ja, precis. Ja, det var bra. Den romerska tidräkningen är ju från 12 till 12. Ja. På söndagen. Ja, just det. Men det här är alltså lördag, ja, fast från solnedgång då på sen på fredagen, ja, till, ja, solnedgången sen på lördagen. Ja. Ja. Men efter sabbaten, ja, kunde vi läsa här att kvinnorna på sabbaten var i stillhet efter lagens bud. Ja. På den första dagen i veckan när sabbaten var över gick det tidigt på morgonen till graven med de välluktande kryddorna, därför att de ville inte göra det på sabbaten. Ja. Så vi har alltså tillredelsedagen, fredagen, yeah, sabbaten, sabbaten, lördagen, yeah, fast solnedgång till solnedgång förstås, yeah, och sen då första veckodagen. Yeah. Och det hade det varit så att söndagen hade varit en ny vilodag och ersatt, yeah, sabbaten, så kan man ju räkna med att sabbaten hade fått ett annat namn. Ja, yeah, precis. Precis. Och söndagen hade kallats sabbatsdag istället. Ja, yeah, ja. Yeah. Mm. Alltså sabbaten hade kallats den sjunde dagen. Yeah, yeah. Mm, ja, just det. Det är intressant att än idag på vissa språk så säger man inte fredag, lördag, söndag, utan till exempel på armeniska så säger man första dag, mia shabti, ja, andra dag, det är jirku shabti, tredje dag, det är Jerek Shabti, och så fortsätter, ja, det, ja, framåt. Mm. Mm. Så första dagen är alltså söndagen då? Första dagen är söndagen. Ja. Mm. Ja. Och det var så hebreerna räknade, det är de två dagar som hade namn, var, ja, tillredelsedagen, mm, och sabbaten. Precis. Var det första dagen, andra, tredje, fjärde, ja, femte. Mm. Ja. Mm. Så det är, ja, intressant att än idag använder man, ja, de samma namn. Ja. Ja. Som i den tiden. Och vi kan väl nämna, jag tror att första dagen är nämnt 8 gånger, yeah, i Nya Testamentet. Yeah. Precis. Och samtliga gånger så benämns den första veckodagen. Yeah. Mm. Det står inte någonstans sabbatsdagen, nej, istället för första dagen. Nej. Men om vi vänder på det och säger att sabbatsdagen står som sabbatsdagen i hela Nya Testamentet. Ja, precis. Så att det, mm, intygar att det har inte skett någon förändring. Nej. Något som jag tycker är mycket bra att nämna här, att vi har de 10 bud i andra Moseboken. Gud, Jesus är skapare. Mm. I 5 Moseboken kapitel 5,
det är Gud som återlöser, tar sitt folk ur Egypten, ur sin. Så det är återlösning, förlossning eller frälsning. Mm. Och här har vi vår skapare, Jesus. Han vilar på sabbaten igen. Och det är inte bara slump eller tillfälle att det sker det, för att om man följer med de sista 24 eller 48 timmar i Jesu liv, så han var inför kejsaren, han var inför Pilatus, Herodes, Ananias, stora rådet. Det var liksom så mycket som skedde hela dagen där på torsdag och fredag, särskilt på fredag, och då dog han så att hans kropp kunde tas ned precis innan sabbaten vid solnedgången började. Och då kunde Jesus vila på sabbaten som vår frälsare, som vår återlösare. Jag tycker det är så underbart. Verkligen. Alltså den sjunde dagen i skapelsen vilade Jesus, för det står att Jesus har skapat allt. Och han vilade också på den här sabbaten efter hans korsfästelse. Och kvinnorna som vill hedra Jesus, ge något till honom, ära honom på något sätt, de vill inte ens gå ut och köpa kryddor på sabbaten eller komma till graven på sabbaten. De väntade tidigt på första dagen att komma. Så visste väl att Jesus vill vila på sabbaten. Vi kanske skulle nämna det att i Gamla testamentet nämns 10 Guds bud bara 2 gånger helt igenom. Ja, just det. Och det är alltså andra Mosebok 20 som jag läst tidigare, men också det som Jay nämner här, femte Mosebok 5. Och sabbaten uttrycks lite annorlunda där, som vi har konstaterat. Det vill säga, i första gången, andra Mosebok 20, kan vi läsa om sabbaten som ett tecken på skapelsen. Ett minne av skapelsen. Men som Jay säger, i femte Mosebok beskrivs sabbaten som ett tecken på frälsningen. Det fick naturligtvis en lokal betydelse för judarna också, eftersom Gud frälste dem från Egypten. Men en djupare betydelse är ju precis det du säger. Så att skapelsen och återlösningen, det är ju därför vi ska tillbe Gud. Det är de två skälen. Precis. Och hur kunde en sådan Gud som älskar verkligen alla människor, hur kunde han inte ha talat om att en förändring av hans lag skulle inträffa? Och jag menar det som Lennart också nämnde om de här 8 verserna i Nya Testamentet som hänvisar veckans första dag. Varför skulle Gud inte talat om för oss att lagen om vilodagen, alltså budet, hans lag, budet om vilan, skulle förändras? För vi ser, så som vi nämnde tidigare också, att i Malakis profetia säger Gud att han inte förändras. Han förändras inte, alltså. Han är densamma. Och vi ser också i andra profetior, bland annat Jesaja 42 och Amos, det tredje kapitlet, att Gud talar om saker som ska ske innan. Så om en sådan stor händelse skulle inträffa i framtiden, så borde väl Gud ha talat om för oss. Nu gör du lite reklam för nästa samtal, nästa program, för det är sabbaten i profetia. Precis. Det nämns en ändring, så det är bra att du förbereder oss för det. Men som komplement till vad du säger skulle jag bara kunna säga det, att Gud skrev 10 Guds bud på stentavlor med sitt eget finger. Ingenting annat skrev Gud på stentavlor med sitt eget finger, utan Mose lag, som fanns också i Gamla testamentet, skrev Mose själv ned på Guds befallning. Så att och Jesus önskar i det nya förbundet att skriva Guds lag med sitt finger. Precis. Hjärtat och precis. Genom den helige ande. Precis. Och man finner verkligen dessa förklaringar i Bibeln. När man kommer inför det med ett öppet hjärta och ödmjuk ande, så ser man det. Det finns en liten sjuka idag inom delar av den kristna världen. Det är att man delar upp Bibeln. Just det. Jag har träffat ett antal kristna som bara har med sig Nya testamentet. Och Bibeln är ingen fullkomlig bok om man inte har både Nya och Gamla testamentet. Alltså Jesus hade endast Gamla testamentet. Och
genom den kunde han motstå Satans frestelser och bli vårt exempel. Och vi har fått ytterligare Nya Testamentet att bygga på. Ja, precis. Så man kan väl säga kanske att ljuset lyser starkare i Nya Testamentet eftersom det är efter Jesu död och uppståndelse. Yeah. Men tar man bort Gamla Testamentet så innebär det ju också att man tar bort profetierna om Jesus. Och då försvagar man ju hans messias roll till exempel. Ja, precis. Så att det är ganska allvarligt om man tar bort Gamla Testamentet. Så låt oss hålla fast vid hela Bibeln. Ja, just det. Bibeln säger två eller tre vittnen. Ja. Man ska inte ha bara ett. Just det. En vittne, man ska ha två. Minst. Minst två, gamla och nya. Precis. Och de motsäger inte varandra, de kompletterar varandra. Kompletterar varandra, ja. Så vi ska titta på några bibelverser nu i passagärningarna. Vad Paulus hade som ett vana. Passagärningarna, det är nummer 11. Passagärningarna kapitel 13, vers 42. Ratcha, vill du läsa vers 42 och sen hoppar vi ner till 44 till 46. Ja, låt oss se vad Bibeln säger här. Vi kanske bara ska säga här vad det här utspelade sig. Ja, det ger oss lite bakgrund. Ja. Paulus var här ute på en missionsresa och det står i vers 14 att han och hans medarbetare fortsatte sin resa från Perge och kom till Antiochia i Pisidien. Ja, precis. Mellersta östern. I dagens Turkiet. Det är det väl, ja. Det är i dagens Turkiet. Ja. Och här ser vi något intressant relaterat om sjundedags sabbaten. När de gick ut i vers 42 bad folket att de nästa sabbat skulle tala om detta för dem. Och då man skildes åt följde många judar och gudfruktiga proselyter med Paulus och Barnabas som talade till dem och uppmanade dem att förbli i Guds nåd. Följande sabbat samlades nästan hela staden för att lyssna till Herrens ord. Ja, och om du tar 45 och 46 också, tack. När judarna fick se allt folket fylldes de av avund och hånade Paulus och sade emot honom när han predikade. Då svarade Paulus och Barnabas frimodigt: Guds ord måste först predikas för er, men då ni visar det ifrån er och inte anser er själva värdiga det eviga livet, se, då vänder vi oss till hedningarna. Ja. Tack för. Vad säger skriften här? Säger den att de gick på veckans första dag och predikade Guds ord? Nej, den säger på sabbaten, eller hur? Och notera att Guds fruktiga, alltså Gud, de som fruktar Gud, oavsett vilken nationalitet de har, va? Oavsett vilken ursprung de har, nåda dörrarna är öppna inför dem också. Ja. Och det är någonting som profetiorna har också vittnat om tidigare. Ja. Det är intressant att vi läste också, som var inte egentligen planen, vi läste också vers 43. Ja. Och de uppmanade Paulus och hans medarbetare att förbli i Guds nåd. Ja, just det. I en sann kristet liv man har nåd och lagen tillsammans. Hustru och man. Make och maka. Som ska inte skiljas. Och nu kan någon säga, ja, du håller sabbaten, du är en nådes föraktare eller en lagträller. Eller en farisé. Hur skulle du svara den anklagelsen, Lennart? Ja, alltså försöker man hålla Guds lag inklusive sabbaten i egen kraft, då är man en farisé eller en lagträl. Men om man genom Guds nåd, genom den heliga andes kraft håller Guds lag och sabbaten, då är man ingen lagträl eller farisé, för det skulle ju vara i så fall att nedvärdera den heliga ande, för det är Guds andes förtjänst
att vi håller Guds lag. Mm. Och faktiskt, om man studerar ordet nåd i Nya Testamentet, man inser det är Guds kraft. Ja. Yeah. Kraft för att hjälpa oss att lyda Gud, att följa hans exempel, att göra vad han säger. Det han säger, det han vill, det är det bästa för oss. Samtidigt som vi då får komma ihåg att det handlar inte bara om lydnad, utan också att man av hjärtat bekänner sina synder. Så att man får förlåtelse. Det är sant. Det är den heliga andens inverkan. Och det är därför Jesus lär oss vilka är de sanna judarna. Va? Det finns en text i slutet av Romarna 2. Romarbrevet 2, vers 28 och 29. Just det. Står det skrivet här. Den är inte jude som är det till det yttre. Och omskärelse är inte något som sker utvärtes på kroppen. Den är jude som är det i sitt inre, och hjärtats omskärelse sker genom anden och inte genom bokstaven. En sådan får sitt beröm inte av människor utan av Gud. Och kära vänner, det är därför aposteln Paulus uppmanar oss också att följa och hålla Guds lag, Guds bud. Vi pratade om en text, det var från första Korintier 7. Första Korintier 7 och 19. Så säger Paulus till oss allihopa att det har ingen betydelse om någon är omskuren eller oomskuren. Vad som betyder något är att man håller Guds bud. Ser vi skillnaden här? Alltså så som vår vän nämnde här. Judarna, fariseerna, de hade lagt tunga bördor på människor. Man hade tappat den andliga meningen av lagen. Och Jesus kom för att fullborda lagen. Och återställa den. Återställa den. Han visade oss de andliga meningarna av, av lagen. Och det är därför säger Paulus här att varken att vara omskuren och oomskuren är något utan att hålla Guds lag eller Guds bud. Och det är den andra vers i Romer som läste att det som sker i inre, att Jesus skriver sin lag i våra tankar, i våra motiv, kärlek till honom. Och så Paulus var där och hela staden kommer till Paulus, och så predikar han på sabbaten. Och låt oss gå vidare i apostelgärningarna till kapitel 16. Lennart, om du läser med oss vers 13 och 14, kanske du kan ge oss lite bakgrund här också. Apostelgärningarna kapitel 16, vers 13 och 14. Paulus har ju fortsatt sin missionsresa här och befinner sig i Filippi. Vi har det i nummer 12. I vers 12, Eller bilden har vi i nummer 12. Vi kan läsa vers 13. Makedonien. Och om vi läser vidare i vers 13 så står det på att på sabbaten tog vi vägen ut genom stadsporten och gick längs en flod där vi antog att det fanns ett böneställe. Vi satte oss ner och började tala till de kvinnor som hade kommit dit. En av dem som lyssnade heter Lydia. Hon handlade med purpurtyger och var från staden Thyatira, och hon hörde till dem som fruktade Gud. Och Herren öppnade hennes hjärta så att hon tog till sig det som Paulus predikade. Ja, tack. Så här har vi Paulus igen på sabbaten. Det är ingen tvivel att Paulus tillbad alla dagar. Alltså vi läser Bibel alla dagar, vi ber alla dagar, vi vittnar, vi predikar alla dagar. Men det var något särskilt på den sabbatsdag, och han träffade där på en andaktsplats. Antagligen var det ingen synagoga eller husmörte där. Mörtet var ut vid floden, och så samlades där, och han träffade en Lydia där. Jag tänkte bara nämna detta, att det fanns ju, Paulus blev förföljd framför allt av de judar som inte tog emot evangelium om Jesus Kristus. Skulle det ha varit så att den första kristna församlingen hade förändrat vilodagen ifrån den sjunde dagen till den första dagen, så kan vi vara helt övertygade om att det hade uppstått mycket stora kontroverser här mellan judarna som inte tog emot evangeliet
och de kristna. Yeah. Till exempel i första i Apostlagärningarnas 15 kapitel, Apostlagärningarnas 15 kapitel kan vi läsa om en kontrovers när det gäller omskärelsen. Mm. Men inte någonstans finner vi någon kontrovers när det gäller sabbaten. Mm. Nej. Alla, både judar och kristna, var överens om att sabbatsdagen var den vilodag som gällde även på Nya testamentets tid. Ja, absolut. Så vi ser en kedja eller en länk från Adam och Eva, Abel, Set, Enos, Enoch, Noah, Abraham, Mose, Yeshua, Daniel, Malachi, Johannes Döparen, Jesus, apostlarna. Nu vi har några citater som vi önskar att läsa som visar den fortsättning av människor som har firat den sjunde dagen sabbat genom historiskt. Ja. Och vi har tagit lite olika citater här, och vi har nummer 13. Det är från en bok som heter Sabbaten genom tiden av J.F. Coulthard. Och det är från Egypten år 200 till år 250 efter Kristus. Om ni inte gör sabbaten till en äkta sabbat, bokstavligen sabbatiserar sabbaten, det är grekiska, kommer ni inte att se fadern. Det är från papyri som finns nu i London. Eller har funnits i London. Så det visar att det var kristna som firade den sjunde dagen som sabbat i Egypten. Mellan 200 och 250 efter Kristus. Yeah. Mm. Och det var Filippus och mannen från Etiopien som döptes, och då tog han evangeliet till Afrika, Etiopien. Och så fick de fira sabbaten också, kunskap till Guds lag och sabbaten. Och Raj, jag har en citat här, nummer 14, om du läser för oss, från Spanien. Kanon. Kanon nummer 26 från kyrkomötet i Elvira avslöjar att församlingen i Spanien vid den tiden höll lördagen helig, det vill säga den sjunde dagen. Angående att fasta varje sabbat, beslöt att felet med att fasta varje sabbat skulle ändras. Detta beslut av kyrkomötet står i direkt opposition till de riktlinjer som församlingen i Rom hade gett, nämligen genom att beordra att sabbaten skulle vara en faste dag för att förnedra den och göra den motbjudande för folket. Det var alltså i början på 300-talet efter Kristus. Ja, och här har vi Europa, sydväst Europa, Spanien, och kristna där firade sabbaten. Ja. Armenien accepterade kristendom som landets officiella religion i år 301 genom kungen Dertat den tredjes beslut. Och de har hållit sabbaten i flera århundraden. Yeah. Armeniska historiker såsom en som heter Agatangelos, han skriver i en bok som heter Armeniska historien, så heter den när jag översätter det. Där finner man texter där inte bara Agatangelos utan andra historiker, de klassiska historikerna, de visar oss att armenier har hållit sabbaten i flera århundraden. Sa du inte sex århundraden? Sex århundraden. Efter 301? Ja, precis. Mm. Ungefär. Ja. Och efter det har de ändrat läran, eller tros. Och lärans de grundläggande principerna, varav en är det med vilodagen. Yeah. Jag har en annan citat här, nummer 18, tiden rinner så fort nu. Så från sabbaten genom tiderna, nummer 16, eller förlåt, nummer 18, det är nummer 18. Och
Det är från Finland och Sverige. 6 december 1554, brev från Sveriges kung Gustav Vasa den första till Finlands folk. För en tid sedan hörde vi att en del människor i Finland hade fallit i stor villfarelse och helig hull den sjunde dagen kallad lördag. Det är från stadsbiblioteket i Helsingfors. Så Gustav var bekymrad att några människor i Finland hade blivit lite fanatiska och börjat avfalla från tron och helig hull den sjunde dagen. Det var faktiskt Gustav Vasa som införde reformationen i Sverige. Ja, precis. Men reformationen är ju en fortskridande handling. Ja, ja. Så att, Så det var i Finland 1554, ja. Sabbats håleri. Vi kan ta en bild här, nästa bild är nummer 19. Det är 16 århundradet i Sverige. Denna iver beträffande sabbatshållande fortsatte under en lång tid också små saker som skulle kunna stärka helig hållande av lördagen straffades. Och därefter ett möte i Uppsala i Svenska kyrkan där. Och här ser vi två saker. Vi ser människor som håller lördag som den sjunde dagen som sabbaten. Och en annan sak är att de straffas för det. Ja. Varför skulle de straffas? Ja, det är svårt att veta nu så här långt efteråt. Men jag misstänker att en del som ville straffa dem var inte riktigt omvända. Och sen får vi väl också tänka på att sanningen är progressiv. Yeah. Att reformatorerna till exempel, de hade en felaktig uppfattning om Bibelns dop till exempel. Yeah. De hade inte ljus över allting. Yeah. Det sägs ju det att när man befinner sig i ett kolsvart rum och går ut ur det här rummet. Går man ut då i bländande ljus så ser man ingenting. Yeah. Nej, det är sant. Jag tror att Gud ville, eller övertygad om att han ville ge mänskligheten sanningen successivt. Ja. Yeah. Och vi ser det i tidshistorien. Kyrkan vill öva makt över folk och förfall. Det som tänkte eller handlade det annorlunda än de flesta. Och säkerligen var det många oomvända. Ja. Yeah. Sen är det ju en varning också, det här med kyrka-statförhållande. Svenska kyrkan har ju varit en statskyrka i många år. Och då blir det förfarelse mot dem som går emot. Det blir oftast så. Och så var det också på andra ställen. Ja. Det är fortfarande så i många länder. Ja. Och jag tänkte, Raj, vi kan gå tillbaka lite till språk. Ja, just det. Och jag tycker om språk. Och om vi kan få fram nummer 24 här, bild nummer 24, och det är namnet på vikens sjunde dag på olika språk. Och hur ser du den sjunde dag på armeniska? Jag säger Shabbat. Ja. Yeah. Shabbat. Ja, och vi ser det här i bilden. Och till exempel afghanska, det är Shamba. Jag vet inte om jag uttalar rätt. Det är det samma namnet som på persiska. Persiska och afghaniska så säger man Shambe. Ja. Yeah. Arabiska, Asabt. Sabt, Al-Sabt. Böhmiska, det är som en slavisk språk, har vi Sobota, bulgariska, Sobota. På ryska också. Ja, det kommer senare i listan. Franskan, Samadhi, också har sin ursprung i ordet sabbat. Grekiska, sabbaton, hebreiska, shabbat. Ja, och det finns väldigt många fler exempel. Ja, det är över 100 språk faktiskt. Över 100 språk, det är det. Ja. Och här har vi på bilden ungerska, zambat, italienska, sabato, och polska, sobota, och så vidare. Nästa bilden 26 ser vi portugisiska, sabado, det är ungefär det som, samma som spanska, sabado. Ja.
ryska, subota, rumänska, sambata, serbiska, igen slavisk, subota, och urdu, ett språk i Indien, shamba. Så det är intressant att i dessa språk, sjunde dagen betyder vila. Alltså det är samma ord, samma root som Shabbat. Ja. Det är det bibliska namnet. Ja. Det är väldigt intressant att till svåra tider har det här namnet inte blivit förändrat. Ja. Precis. Och det här stämmer från skapelsen. 6000 år sedan. Ja. Så det är mycket intressant. Ja, det är det. Nu önskar jag titta i bild nummer 27. Tyska. Och som vi har pratat om, engelska och danska, svenska och så vidare, det är söndag, det är zontag, på tyska det är samma måntag till månens ära och så vidare. Och då, intressant, på tyska finns det mittwoch. Ja. Och det betyder mitten av veckan. Och vi vet i Sverige det är onsdag. Så om man räknar tre baklängs och tre framlängs, om man säger så. Så vi har tisdag, måndag, söndag. Så söndag är den första dagen. Torsdag, fredag, lördag. Så lördag är den sjunde dagen. Ja. Det är intressant just i tyska där. Mittwoch är onsdag, mitt av veckan. Eller mitten av veckan. Och så nummer 28. Det är detsamma på ryska språket, nummer 28. Och man kan gott säga detsamma för de slaviska språk. Om inte alla de flesta, då onsdag är streda. Och den står i mitten där på bilden. Och sista dagen det är subota, som betyder shabbat eller lördag. Så sreda på ryska, som på tyska betyder i mitten. Seredina, det betyder alltså det, i mitten. Ja, precis. Sreda. Det är intressant hur man ser det i olika språk. Nu önskar jag ta fram portugisiska. Nu kan jag inte uttala portugisiska så bra, men det kan inte vi heller. Nej. Och så har vi söndag, domingo. Och vi ska titta på det om några sekunder. Och då så har vi segunda, feira. Och feira, feira, det är som marknad dag, eller dag kan man säga. Så det är segunda, det är andra. Terza, tredje, kvarta, fjärde, kvinta, femte, sexta, sjätte. Så det är som precis i Bibeln, undantag att domingo heter första dagen och sjätte, fjärde heter tillrättelsedag. Men i alla fall ser vi sabbat som sjunde dagen och fredag sjätte och måndag andra dagen och så vidare. Så enligt portugiset är också det sju dagar och lördag eller sabbat. Lördag är den sabbat. Så det är intressant att studera språk. Ja. När det gäller de svenska veckodagarna så är det ju enkelt att tänka till exempel på torsdag, torsdag. De flesta svenskar känner i alla fall till att guden Tor. Precis. Precis. Odins dag, Frejas dag. Ja. Så det är, så att, all namn har betydelse. Det är inte bara påhittat så. Och så i det här spansk eller latinska språk har vi domingo eller domingo. Spanska och portugisiska som betyder dominus från latin som betyder herre. Och så när vi slutar här vill jag att vi ska visa från Bibeln vilken dag är Herrens dag. För många språk hänvisar det att vara söndag. Men kan vi studera det bibliskt? Ja, det kan vi göra. Är Herrens dag söndag? Så ska vi spara det. Lennart, du har några verser där. Ja, det är ju uppenbart att Herrens dag är en specifik dag. Det måste det vara. Det är en alldeles specifik dag. Men eftersom gamla och nya testamentet hänger ihop så måste vi kunna finna bevis, tycker jag, både ur gamla och nya testamentet. Absolut. Det är precis det vi kan också.
Så vi kanske ska nöja oss med en text i Gamla testamentet och en i nya. Även om det finns fler. Till exempel i Jesajas 58 kapitel. Så kan vi i vers 13 läsa om sabbaten, den sjunde dagen. Alltså Jesaja 58 kapitel, vers 13. Om du hindrar din fot på sabbaten att göra vad du har lust till på min heliga dag, om du kallar sabbaten din lust och förhärligar den till Herrens ära, om du förhärligar den genom att inte gå egna vägar och inte göra vad du har lust till eller tala tomma ord, då ska du i vers 14 fröjda dig i Herren och jag ska föra dig fram över landets höjder och så vidare. Ja. När vi såg på min heliga dag, en alldeles specifik dag, i Gamla testamentet. Ja, precis, och man kan inte läsa det om alla andra veckodagar. Nej. Det är endast en dag. Det är en specifik dag. Det är Guds dag eller Herrens dag. Precis. Och det står sabbaten, inte sant? Precis, det är väldigt svårt att komma till en annan slutsats. Ja. Och ska vi då försöka ta en text i Nya testamentet också? Absolut. Och då rekommenderar jag att vi går till Markus andra kapitel. Ja, vi tittade på den vers i första programmet. Och då räcker det väl att vi tar vers 28 den här gången. Ja, precis. Alltså Markus andra kapitel, vers 28. Så är människosonen herre också över sabbaten. Ja. Mm. Inte över första veckodagen, utan över sabbaten. Ja. Mm. Förstås, Gud har skapat alla sju dagar. Mm. Han härskar över alla dagar, men biblisk, ingenting om söndag som Herrens dag. Nej. Därför att han har avskilt den sjunde dagen, sabbaten. Vila dig, välsigna dig och helga dig. Ja, precis. Det var de tre bitarna. Ja. Så jag önskar avsluta programmet nu med en vers, några ord från Jesus. Han talar om människors tradition, människors seder eller traditioner. Precis. Eller vad är alternativ? Ja, varningen för att fastna i mänskliga traditioner. Precis. För att helt enkelt när vi tittar rent skriften, söndag är en människors tradition. Det finns ingen skriftlig bevis. Ja. Så är det Matteus 15 du tänker på, eller? Ja. Ja. Sen är det en annan sak att både historien och dagens verklighet, språk, de bekräftar att söndagen är så att säga bekräftad av människan. Yeah. Mm. Dessa källor som vi finner som vi, om söndagen var, alla dessa källor, de visar oss att söndagen är inte, alltså söndagens helighållande är inte från Bibeln. Nej. Det är mänsklig tradition. Ja, och jag tror att de här två programmen som jag haft här nu belyser den här frågan från olika håll. Ja. Ja. Det var Matteus 15. Vilken vers var det, Lennart? 8 och 9. Ja, vill du läsa dem för oss? Ja, alltså Matteus 15 kapitel, vers 8 och 9. Och då pratar jag här om de judarna som hade förkastat honom. Detta folk ärar mig med sina läppar, alltså mig, det är Jesus. Men deras hjärtan är långt ifrån mig och förgäves dyrkar de mig, eftersom de läror de förkunnar är människors bud. Mm. Ja. Det är starka ord. Det är det. En varning. Mm. Men det här handlar förstås om de som har fått ljus över det hela. Mm. Det är viktigt att poängtera att det kommer, alltså, när vi kommer till himlen en gång, jag hoppas vi alla kommer dit. Mm. Men då är jag övertygad om att vi kommer att träffa massvis med söndagsfirare. Ja, ja. Som inte hade ljus över detta. Mm. De visste inte vilken Herrens dag var. De trodde kanske att söndagen var Herrens dag. Mm. Ja. Så lever man upp till det ljus man har, kan man aldrig gå förlorad. I vårt nästa avsnitt, nästa program, kommer vi att tala om sabbaten i profetier. Ja, precis. Och tack för att du har varit med i programmet nu. Tyckte det var ett spännande ämne. Vi har sett att lördag, den sjunde dagen, är sabbat, Herrens dag. Och tack för att du var med.